Morgon allihopa. Välkomna. Erik Zinn heter jag. Jag arbetar som hållbarhetschef på Göteborg Energi och jag välkomnar er till detta webbinar om elektrifieringen. Det är ett jättespännande ämne som talas om på många ställen i tidningar, i nyheterna, kanske till och med hemma hos er och på ert företag. På den närmsta timmen så ska vi få tre olika vinklingar på den här frågan. Vi ska dels träffa ett mycket välkänt företag här från Göteborg som pratar om sin resa. Men vi ska också prata om ett annat företag från Göteborg som satsar enormt stort på elektrifiering. För att sedan prata med en göteborgsk forskare som tittar på utmaningarna kring elektrifieringen av vårt samhälle. Jag är helt säker på att det kommer bli jätteintressant och det är inte tänkt att det bara ska bli de som pratar utan även ni har då möjlighet att ställa frågor. Ni behöver inte använda er av räck upp handen-knappen, utan vi kommer att ta in frågor via chatten. Så skriv gärna era frågor i chatten. Ni kan antingen rikta dem privat till panelisterna eller se till att alla som deltar på seminariet kan ta del av dina frågor. Men ta gärna tillfället i akt så ska vi försöka hinna med så många frågor som möjligt. Det här är det tredje webbinariet vi har här i oktober månad på Göteborg Energi. Vi har haft två tidigare mycket välbesökta och spännande webbinarier. Vill ni ta del av dem i efterhand så kan ni gå in på vår webbplats eller LinkedIn-sida och leta upp våra tidigare webbinarier. De var mycket intressanta och handlar om de utmaningar som många företag och även privatpersoner har för att ta steg framåt mot en mer hållbar framtid. Stort intresse att gå in på dem. Men vi ska dra igång nu med morgonens seminarium. Vi kommer börja med Estrella. Detta mycket välkända varumärke från Göteborg. Och med oss har vi Ingela och Josefin från Estrella. Jag ska berätta lite om Ingela och Josefin innan de tar vid här. Josefin Hugosson är CSR Marketing Manager på Estrella. Och hon jobbade där på marknadsavdelningen i 4 år. Och som civilekonom och med master i marknadsföring så ansvarar hon bland annat för Estrellas hållbarhetskommunikation. Hon äter helst Estrellas västkustchips och är svag för allt som är sött. Och så hoppas hon också på att semmelchips ska bli en permanent produkt framöver. Jättekul att ha dig här, Josefin. Tack detsamma. Ingela! Ursäkta, jag är lite förkyld här, så rösten bär inte riktigt idag. Ingela Fundin är miljö- och energiansvarig på Estrella. Och som kemiingenjör med 19 års erfarenhet av miljöfrågor är hon intresserad av nya innovationer och cirkularitet som kan hjälpa Estrella framåt. Hon älskar Estrellas linsbågar och linschips. Och som ni hör så kämpar hon även privat med att maxa sitt intag av protein. Så att alla svettiga timmar på Friskis någon gång ser resultat. Vilket jag tyckte jag lät lite ödmjukt, Ingela. Jag tror att du får nog det som du förtjänar. Men varsågod Ingela och Josefin. Ser ni ner? Tack så mycket. Ska vi dela vår presentation här också. Jag och Josefin, vi är fantastiskt glada över att vi får vara med här och att ni vill lyssna på oss och på Estrellas resa mot minskad klimatpåverkan. Vi fick faktiskt precis pris av dagligvarubranschen som årets leverantör, vilket är fantastiskt roligt. Och ett kvitto på att den resa som vi gör har gjort och gör nu ger utdelning. Så välkommen till en presentation av Schyssta Snacks. Lite kort om Estrella. Vårt huvudkontor och produktion det ligger här i Angered. Vi har även ett stort potatislager i Halmstad. Vi är 230 anställda och fler ska vi bli. Vi har gjort en resa med olika ägare genom åren, men sedan 2014 så ägs vi av Intersnack Group och de har sitt huvudkontor i Düsseldorf, Tyskland. De äger ett 30-tal fabriker runt om i Europa.
Och för att förstå hur den här speciella Estrella-andan skapas och vad som driver oss, så det är jätteviktigt att nämna våra fem ledstjärnor då. Kundnytta, smakglädje, omtanke, gemenskap och initiativkraft. De här skapar då en stark och stabil värdegrund för oss att agera utefter. 1983 så stod fabriken färdig i Angered, men 1988 var ett väldigt speciellt år för oss. Vad hände då, Josefin? Ja, 1988 lanserade vi potatischips med smak av sour cream and onion. Och de är faktiskt idag fortfarande Sveriges mest sålda chips. Men det hela startade tidigare 1957 när Folke Andersson, vår grundare, var på en boxningsmatch i USA och smakade potatischips för första gången. Det var det godaste han hade ätit, så då tog han med det till Sverige. Och sedan den dagen så har vi på Estrella gjort allting vi kan för att erbjuda Sverige de godaste snacksen, såklart. Men vi har ju en fabrik här i Angered då, och många snacks blir det. 97 miljoner snackspåsar producerade vi förra året, vilket då också ger oss ett snitt per dygn på 385 000 påsar. Så att med den här stora volymen så är det klart att det ställer också stora krav på att vi har eller går mot en mer hållbar produktion. Och det kommer Ingela prata lite mer om en stund. Sen är det ju så att vi vill ju inte bara göra snacks som är goda, utan även schyssta snacks också. Och då är frågan, hur gör man det så att de inte bara är goda för att äta utan även schyssta mot klimatet? Vi på Estrella då har ju sett liksom en vikt i att vi måste bli bättre på att ta reda på hur vårt klimatavtryck ser ut, för att då veta vad kan vi göra för att minska det. Så för ett år sedan ungefär så startade vi ett samarbete med Carbon Cloud, ett Göteborgsbaserat forskningsföretag som har hjälpt oss då att göra en grundlig mätning av, vi har valt 6 stycken nyckelprodukter då som vi har mätt. Och då är det hela resan från jordbruk till färdig chipspåse på butikshyllan. Och i den här mätningen så ingår allt från hur kryddan utvinns, hur den transporteras, till alla förpackningar, hela produktionsledet och vilken energi vi använder i produktionen för att då få ett CO2-avtryck. Och det här är ju någonting som har gjort att vi har fått bättre insikt i hela vår värdekedja och kan också se då hur mycket varje del står för. Mm. Till exempel så förvånade det oss lite grann att såklart en så stor del ligger i primärproduktionen då, alltså jordbruket eller utvinningen av olja och potatis. Vi kan också se att förpackningar och transporter står för de minsta delarna egentligen då, vilket i och för sig är viktigt, för vi kommer till lite senare. Förpackningen är det viktigaste för våra konsumenter. Så att med den här insikten så har vi också kunnat titta vidare på, okej, nu har vi liksom de här delarna och här kan vi göra skillnad, men vad säger då också snackskonsumenten? Alltså vad är viktigt för dem som äter snacks? Och vi är ju en kategori som ofta ses som kanske inte den som har den bästa stämpeln, så vi vill också se om konsumenterna är öppna för mer hållbarhetskommunikation. Så att i våras så gjorde vi en typ av väsentlighetsanalys egentligen för att se vilka delar inom hållbarhet som är viktigt för just snackskonsumenten. För vi vet också att de som konsumerar livsmedel ser ju klimatavtrycket som en jätteviktig del. Men det vi också kunde se var att det även är viktigt för de som äter snacks då. Så att tittar man på topp 2 så kommer förpackningen och att den ska vara återvinningsbar. Det är även viktigt vad råvarorna är producerade och var de kommer ifrån. Men det är också viktigt då kring produktion och att man då gör det man kan för att reducera sitt eget klimatavtryck. Och det här är något som vi tycker är väldigt intressant, för att då vet vi att snackskonsumenten inte bara är intresserad av spännande nyheter, utan det finns även utrymme att kommunicera mer kring hållbarhet då. Så att med det sagt så kommer vi framöver här lyfta det ännu mer, både mot kund, vilket vi gör mycket idag, men också mot konsumenterna, det vill säga att kommunicera mer kring chipsens klimatresa och vad man kan göra för att påverka den resan då. Och även våran resa som vi är på att minska vårt klimatavtryck. Och där är ju en viktig del, som sagt, produktionen. Eller hur, Ingela? Precis.
Våran kära snacksfabrik. Vad gör vi här då? Jo, vi har 6 stycken snackslinjer och förra året så producerade vi 18 605 ton snacks. Vi producerar i princip alla dagar i veckan, dygnet runt. Och det ställer såklart väldiga krav på oss att kunna producera höga volymer men samtidigt stå och hålla fokus på kvalitets- och miljömål. Och de här linjerna de förbrukar ju såklart en hel del råvaror men även då energi i form av gas, el, vi förbrukar en hel del vatten och vi får avfall som vi ska hantera. Jag kan kort säga att vi är storförbrukare av gas. Vi har 3 pannor i vår produktion som används för drift av våra chipslinjer. Gasförbrukningen står ungefär för 82% av vår totala energiförbrukning. Och sedan 2017 så köper ju vi biogas från Göteborg Energi. Vi har minskat vår gasförbrukning med ungefär 3% sedan 2017 och 2017 är vårt basår. Det här är ju faktiskt för lite om man ska se mot de miljömål vi har. Och här ligger ju utmaningen i att se över vad vi kan göra mer med vår spillvärme men även se över driften av våra pannor och se om vi kan köra dem på ett mer energieffektivt sätt. Och här har vi faktiskt en hel del spännande projekt på gång som jag tyvärr inte får nämna. Men om vi genomför de här projekten så ser vi att vi ska kunna få ner gasförbrukningen med ungefär 8 gigawattimmar per år, vilket är fantastiskt. Vi använder också en hel del el i produktionen, ungefär 11 gigawattimmar per år. Vi har 2 elpannor och de används främst för drift av vår pelletslinje. Och på pelletslinjen så gör vi bland annat de här mina favoriter, linschipsen. Och elförbrukningen utgör ungefär 18% av vår totala energiförbrukning. Från och med 2020 så köper vi miljöelvatten. Och vi har minskat vår elförbrukning med ungefär 10% sedan 2017. Jag ska säga att vi även har använder en del gasol i produktionen för tillverkning av popcorn. Och den klimatkompenserar vi. Så genom då att köpa biogas, miljöel och klimatkompensera vår gasol så nådde vi vårt mål om en koldioxidneutral produktion 2020. Vilket är fantastiskt bra. Även här på elsidan gäller det att se över utrustning, byta ut gammal utrustning mot mer energieffektiv. Vi har även här projekt på gång som ska leda till att vår elförbrukning minskar. Vatten då. Det här är nog det mest utmanande området för oss. Det är främst våra chipslinjer som är storförbrukare av vatten för 96% av den totala mängden. Vi har ett returvattensystem installerat, men tyvärr så ser vi att vi snarare för att minska, än att minska då, har ökat vår förbrukning sedan 2017. Och här ligger utmaningen i att dels se över utrustning så att vi undviker onödig förbrukning, men även har sett en stark koppling till beteende också, just att hos våra operatörer, att hur man beter sig och hur man ser över utrustning som använder vatten. Så det kommer vi jobba vidare med. Sen har vi även, som sagt, som alla tillverkande fabriker så har vi en hel del avfall som ska hanteras, som uppkommer och det ska ju återvinnas på bästa sätt. Ungefär 74% av den här årliga mängden är så kallat biologiskt avfall och det återvinner vi och det blir till ny förnybar energi som biogas till exempel. Vi har minskat våra avfallsmängder med ungefär 43% sedan 2017, vilket är jätteroligt. Och det betyder att vi har lyckats minska svinnet i produktionen, men det är ändå en fortsatt utmaning. Det går till exempel 3 kilo potatis på 1 kilo chips, så då förstår ni lite vad vi har att jobba med. Men frågan är ju då såklart, vad kan vi göra mer i framtiden för att optimera och minska vår förbrukning? Och ja, vad säger okay. du Josefin? Vad kan vi göra? Nej, men då frågade jag om du får drömma, hur ser framtidens snacksfabrik ut? Om jag får drömma? Ja.
Då vill jag att istället ska vara världens mest energieffektiva och cirkulära snacksfabrik. Det är min dröm. Och din då, Josefin, om du fick drömma, hur ser en, alltså chipspåsen ut i framtiden? Jo, men självklart så är ju den 100% gjord av återvunnet material och går och återvinna igen. Kanske kan man äta upp hela påsen, men framförallt så innehåller den ju fortfarande Sveriges godaste snacks såklart. Drömmar måste man ju, och då kanske det är så att ni som tittar sitter och drömmer om den här lådan med chips som vi hintade lite om i vår introduktionsfilm. Och vi skulle ju jättegärna vilja att ni skickade något förslag, om ni har något förslag på hur Estrella skulle kunna bli mer hållbara i vår värdekedja. Så att har ni något tips eller förslag på detta, så skicka det till josefin.hugosson@estrella.se och märk mejlet med GE-tävling. Och som sagt, vi tar emot alla, man får drömma helt enkelt. Det mest kreativa förslaget Precis. Vinner, och då får man en snackslåda hemskickad. Det var allt för oss. Tack. Tack. Stort tack Ingela och Josefin. Det är väldigt inspirerande att förstå hur ambitiöst ni arbetar med de här frågorna genom åren. Det är ett väldigt strukturerat arbete. Ni har gått in fråga för fråga, men också involverat verkligen i en omvärld genom en väsentlighetsanalys för att se till att ni inte själva inbildar att man sitter själv på sanningen, utan man måste prata med sin omvärld. Och det är lite grann därför vi också sitter här tillsammans. Vi har lite olika vinklar på resan framåt, och förhoppningsvis i de här typen av samtal så kan vi allihopa berika våra kunskaper och alla, så vi alla kan ta ett steg till. För vi är ju på inget sätt där vi behöver vara. Även om vi gör fantastiska framsteg varje dag, så har vi så otroligt långt kvar fortfarande för att nå fram till den hållbara framtiden som vi alla siktar på. Stort tack Ingela och Josefin. Vi återkommer med frågor till er och ni i publiken. Pass på nu, formulera frågorna i chatten till Ingela och Josefin, så ska vi ta upp dem efter presentationerna. Men nu ska vi gå vidare till Peter. Peter är vd på Stenen Renewable, där han har varit med sedan starten 2005. Och genom åren så har faktiskt Stena Renewable växt till ett av de största energibolagen i Sverige som levererar enbart förnybar energi i sin produktion. Idag producerar bolaget närmare en terawattimme förnybar el varje år. Och man bygger ut lika mycket därtill. Enormt stora utbyggnadsplaner. Så Peter, ska vara mycket intressant att höra vad du har att säga. Varsågod. Tack Erik. Tack. Ska jag dra igång presentationen här bara. Så, ser ni nu? Ja, tack för presentationen. Stena Renewable, vi bildades 2005 som Erik nämnde, och vi ägs idag ungefär lika delar av Stena tillsammans med AMF som är Sveriges näst största pensionsbolag och KLP som är Norges största pensionsförvaltare. Så att det kanske är någon av er som lyssnar som är delägare i våra bolag via sin pension. Vi producerar ungefär en terawattimme el. Och hur mycket är det då? Det är ju en sån här term som vi slänger oss med i energispråk. Det motsvarar ungefär Malmö och Lunds konsumtion av hushållsel. Och vi bygger då ytterligare ungefär en terawattimme. Vindkraften har den stora fördelen att vi trycker undan kolproduktion i elsystemet. Och den produktionen som vi har varit med och byggt i tillsammans med övriga aktörer i Norden då har pressat undan kolkraften som har producerats i ganska stor utsträckning i Finland och i Danmark. Som har minskat sin produktion då med ungefär 40 terawattimmar kolkraft. Och det vi producerar nu framöver, det kommer hjälpa till att skapa förutsättningar för svensk industri att kunna skifta över från kol till el eller från transporter från bensin till el bland annat.
Det är den klimatnyttan vi gör då, den räknar vi ut som att när vi trycker undan då en kilowattimme av kol eller gas eller vad det nu är, så minskar vi utsläppen. Och de utsläppen motsvarar ungefär 300 000 bilar, utsläppen från 300 000 bilar i form av CO2 då. Vi är ett grönt energibolag. Vi investerar långsiktigt i förnybar energi för att säkra en hållbar framtid. Vad det innebär är att vi gör allt från ax till limpa. Vi träffar markägare, vi projekterar, vi söker tillstånd, vi bygger och sen äger vi och förvaltar vår vindkraft långsiktigt. Och ett vindkraftprojekt tar ungefär någonstans mellan 5 och 10 år från att vi börjar till att vi får det i produktion. Vi har några hemska fall där det har tagit över 12 år, men det är så det ser ut med den lagstiftningen vi har, det får vi acceptera. Och sen så står vindkraftverken i lite drygt 30 år i våran förväntan då, och producerar ren energi med väldigt låga utsläpp per producerad kilowattimme då. Vi har ju egentligen en gratis energi och släpper ju egentligen de utsläppen som kommer, det härstammar från produktionen då. När vi startade Stena Renewable så hade vi letade vi efter drivkrafter till en vettig och hälsosam plattform för att kunna bygga ett bolag. Och vi identifierade 3 stycken drivkrafter som vi baserade vår verksamhet på. Och det stämmer, de satte vi 2005. Och jag tycker att de nog är mer relevanta än någonsin 2020. Och man kan väl säga att vi identifierar de här och vi tycker väl lite så att världen börjar komma ikapp våra tankar och det vi såg. Men vi var ju inte så att vi såg runt hörnet, utan det här var ju känd fakta redan då. Men det diskuteras av allt fler. Första drivkraften som vi såg då, det var att det var nödvändigt att bygga mer energiproduktion. Varför då? Ja, det är ju att vi byggde egentligen ut hela Europa och Sveriges energiproduktion i slutet av 60-talet, 70-talet och 80-talet när vi byggde ut stora mängder vattenkraft i Sverige, men även kärnkraft. Medan man i Europa då byggde ut stor produktion av kol och gas, och sen 80-talet så har man egentligen inte byggt ut särskilt mycket. Vi har också haft en energikonsumtion som har legat ganska stilla i Europa och Sverige. Och det har ju sin förklaring väldigt mycket i att vi har flyttat ut mycket av vår industriproduktion till Asien och andra ställen. Nu ser vi att en hel del av den produktionen flyttar tillbaks. Men vi ser också att många industriprocesser elektrifieras. Man har tankar om att byta ut till exempel kol i produktionen av stål uppe i LKAB, ett projekt som heter Hybrid, och gå över till att använda vätgas producerad av förnybar energi istället i den produktionen. Och det kommer öka konsumtionen av el ganska kraftigt. Man spår att konsumtionen av el kommer öka med ungefär 20-25% de kommande 20 åren fram till 2040. Samtidigt som väldigt mycket av vår energiproduktion då faller för åldersstrecket och behöver ersättas då. Så att det är nödvändigt att bygga mer energi. Energimyndigheten tillsammans med Naturvårdsverket har nu gjort ett arbete där man säger att det behövs ungefär 100 terawattimmar ny vindkraft i det svenska energisystemet fram till 2040 från där vi är idag. Idag produceras det 20 terawattimmar vind och det byggs för närvarande 20 terawattimmar. Så om bara 2-3 år så kommer vi ha ungefär 40 terawattimmar vindkraft i det svenska energisystemet, vilket motsvarar ungefär 25% av den energikonsumtionen i Sverige. Så att vindkraften håller på att bli ett av de tre stora, eller är ett av de tre stora kraftslagen, men kommer få en väldigt betydande roll framöver. När vi tittade på vilken typ av kraft vi skulle bygga så utgick vi från att vi skulle bygga den billigaste formen av energi som var tillgänglig. Och det är ju så att vi på energimarknaden så får vi samma elpris i stort sett, ska man säga, för alla olika produktionsslag. Och det enda sättet att konkurrera på den marknaden är ju att ha den billigaste produktionen. När vi tittade då 2005 på vad man kunde producera billig energi från, så var det vindkraft som var billigast i form av all ny typ av energi. Men vi var då hårt konkurrensutsatta mot avskriven gammal kolkraft bland annat.
När vi nu spelar fram bandet till 2020 så bygger vi idag vindkraft till ett väldigt konkurrenskraftigt pris i relation till vad priset på elmarknaden är. Men det är det priset vi får. Så att det är ju ett bett på att elpriserna ska vara högre än vad vår produktionskostnad är helt enkelt för att vi ska kunna vara lönsamma i framtiden. Men vindkraft, det är den billigaste formen av energi som går att producera just nu. Den tredje drivkraften då, det var så, den delade vi ju tillsammans med Strella då, och många andra företag, att det var när vi skulle bygga ny energi så var det en förutsättning för att vi ska kunna vara framgångsrika i framtiden. Det är hållbart. Och det här ansåg vi redan 2005, och vid den här tidpunkten så fanns det andra bolag i Europa som gick ut och byggde mycket kolkraft och gaskraft. Men vi lyssnade ju på vad forskarna och vad politikerna sa redan då. Man får komma ihåg att Kyoto-protokollet då, som pratade om att man skulle minska utsläppen av CO2, det undertecknades redan 1996, så det här var ju ingen ny information. Men vi har väl tyckt att den här omställningen har gått lite långsammare än vad man kunde förvänta sig, men nu så ser vi att den tar stora kliv framöver och att man tar det här på allvar, att man faktiskt måste minska sina utsläpp. Så för oss, vi säljer inte våran el direkt från Stena Renewable, utan det gör vi med våran kära partner Göteborgs Energi. Så vill ni köpa el från vindkraft som kommer från våran produktion, så gör det med fördel med Göteborgs Energi. Och varför ska man då köpa vindkraft? Ja, det är ju så att all el har ett ursprung. Och el som man köper som inte är ursprungsmärkt, den har en stor klimatpåverkan. Så att det man har gjort från lagstiftarnas håll är att man säger att det är ett konsumentansvar att säga vad man köper för el. Och det är inte producentens ansvar, för producenten producerar det de gör då. Så att det är ni som konsumenter som bestämmer vad det är för el ni ska konsumera. Och det står en fritt, men jag tycker ju då själv, och jag är ju kanske inte så objektiv i det här, att vindkraft är en väldigt fin produktionskälla med låga utsläpp och en liten klimatpåverkan. Och vi lämnar heller ingen miljöskuld efter oss i form av saker som vi gräver ner i marken. Tittar man då på energimixen om man väljer att inte köpa ursprungsmärkt el, då får man det som kallas för residualmixen. Och det är Energimarknadsinspektionen som räknar ut hur den ser ut, och den består av en liten del förnybart, en stor del kärnkraft och en väldigt stor del fossilkraft. Och det kan ju låta märkligt eftersom vi har väldigt liten fossilproduktion. Men det som händer är att de som producerar fin el, de säljer den till andra länder. Bland annat Norge säljer egentligen all sin ursprungsmärkning utomlands, och då blir det så här i systemet att man istället konsumerar då kol eller annan fossilkraft då. Så att därför så är det väldigt viktigt att ni som konsument bestämmer vad det är ni konsumerar. Och det gör ni genom att välja elavtal och ni pratar med Göteborgs Energi eller den elleverantör ni har och bestämmer själva vilken el ni ska köpa. Med det så tackar jag för mig. Stort tack Peter. Det var en väldigt spännande resa som ni är med på, som vi alla är direkt berörda av. Det ska bli extremt intressant att återkomma till dig också med frågor kring både behov men också utmaningarna och möjligheterna framåt. Och återigen uppmaning till publiken. Ta gärna tillfället i akt och ställ frågor till våra panelister här, så ska vi försöka ta upp dem. Och Fredrik har föregått här med gott exempel här och spara oss lite tid på att ta fram sin presentation. Vad heter det? Jo, Fredrik nämligen, han är ju forskare på Chalmers och forskar just kring hur ett 100% förnybart elsystem skulle kunna fungera och vilka utmaningar som finns där i. Så hans presentation kommer in perfekt just nu. Så varsågod Fredrik, kör igång. Tack så mycket. Ja, jag forskar på Chalmers runt de här typen av frågor och gjort det ganska länge, både från globalt perspektiv och även i lite mer svenskt eller europeiskt perspektiv. Och jag tänkte jag skulle lägga upp det här som att vi egentligen har ett
Om vi ska elektrifiera större delen av samhället, det vill säga även delar av industrin, och vi har vår gamla kärnkraft som är på väg ut av åldersskäl, så har vi egentligen ett val framför oss med två olika tänkbara system. Det ena är ett vind- och vattenbaserat system. Och till det typen av system så finns det tre huvudsakliga frågor man kan ställa sig. Det ena är: hur garanterar vi leveranssäkerhet? Vad händer när det inte blåser i grunden? Och det finns, jag kommer att prata en del om hur man kan lösa det, men frågan kvarstår: hur mycket kostar det att se till att vi faktiskt har ett leveranssäkert system när vi har väldigt mycket vind och även då kanske en del sol i Europa? Och den sista frågan är: vi behöver bygga ut en mängd vindkraft, och det är väl det Peter jobbar med. Och då är ju frågan: var ska den finnas? I Sverige det är ett mindre problem, men fortfarande ett problem. Det är inte alla som vill ha vindkraft i närheten av sig. Men ser man det tättbebyggda Europa så är det en ännu större fråga var man ska kunna placera all den här vindkraften. Det andra alternativet vi har är att bygga ett kärnkraft- och vattenbaserat system, egentligen det systemet som vi hade tidigare. Men då behöver vi återinvestera och bygga ny kärnkraft. Och då finns det ett antal frågor man kan ställa till det systemet. Det ena är: vad kostar det att bygga ny kärnkraft? Det här vet vi väldigt lite om, för de har inte byggt kärnkraft på så pass länge. Vi har ju i Finland ett lite avskräckande exempel. Men det är ofta så, när man inte byggt någonting på länge och börjar bygga, så kostar det mycket. Det första testet är ofta dyrt. Så vad skulle det kosta att bygga ytterligare en anläggning idag? Vi vet väldigt lite om det. Och kopplat till det också är: hur snabbt kan vi få den här nya kärnkraften på plats? Återigen finns ju Finland där som ett exempel, har blivit väldigt utdragen process. Och sen är det de kända frågorna runt kärnkraft med avfall i olyckor som måste fortsätta hanteras. Så jag tänkte någonstans sätta de här två systemen lite mot varandra och diskutera dem och vilka avvägningar som finns där. Och vi då börjar på den här variationshanteringsfrågan på förnybar energi. För det är ju, det är billigt att bygga ett vindkraftverk, det är billig el därifrån som Peter var inne på. Men det är fortfarande frågan hur vi hanterar när det inte blåser. Vattenkraften hjälper oss med det, den kan vi producera lite när vi vill. Men den kan inte täcka upp hela effektbehovet i Sverige. Och då finns det några olika sätt för att hantera det här på. Det ena är geografisk utspridning. Det finns illustrerat i den här bilden. Om man ser så är det, om man tittar på en enskild turbin, den röda kurvan här, så ser man att det är liksom flera tusen timmar om året som man inte producerar någon el alls, för det blåser helt enkelt. Om man tittar på västra Danmark så ser man att det faktiskt är väsentligt färre timmar som man inte producerar någonting alls. Men om man tittar på hur vindkraften i hela Norden, så ser man att det faktiskt produceras vindkraft nästan alltid i någon grad. Så att genom att sprida ut vindkraft på strategiska platser så kan vi få till att vi producerar vindkraft under mycket större del av tiden. Vi kan bygga lager. Lager funkar egentligen bäst med solenergi. För man vill använda dem väldigt mycket, och vindenergi är mer så att det blåser någon vecka och sen det blåser inte någon vecka. Och då behöver du väldigt stora lager som du använder ganska lite. Men det är fortfarande en variant. Vattenkraft är någon som fungerar som lager också. Efterfrågeflexibilitet. Vi använder mer el när det finns mycket el, mindre när det inte finns så mycket. Vi kan handla med våra grannländer. Och det skulle jag säga är en viktig del, och det är kopplat till det här med geografisk utspridning. För det är större område vi kan integrera med transmissionsledningar, desto mer kan vi sprida ut vindkraften, och det är högre sannolikhet att det faktiskt blåser någonstans. In the end of the day, vi kommer behöva backup-kapacitet. Det kan vara lager, men det kan också vara gasturbiner, biogas, om det är hårda koldioxidmål, kanske under övergångsperiod naturgas, för att kunna täcka upp. Och grejen är att man kan behöva ganska många sådana turbiner, fast man använder dem väldigt lite. För det är bara kanske ett fåtal timmar på ett år som de verkligen behövs. Men då är alternativet antingen ha det eller stänga ner vissa industrier. Och det sista som jag inte ska prata så mycket om, men ändå lyfta fram, det är det här med sektorsintegrering. Det är att när vi har för mycket el i systemet så kan vi producera vätgas vi använder i industrin. Eller att när det finns mycket el i systemet så använder vi det i fjärrvärmenätet. Det gör väl Göteborg Energi till exempel. Och där finns ytterligare möjligheter att hantera variation. Så det finns en mängd olika sätt att göra det här på. Så det är inte så att det saknas idéer, och man kan modellera det jag har gjort. Jag ska visa det
hur det här kan gå till lite grann. Om vi tar den andra sidan med kärnkraft, så vill du bara veta vad kostar kärnkraften. Och det här är analyser från USA och Frankrike. Kostnaden för att bygga kärnkraftverk per kilowatt installerad kapacitet, dels i USA, den röda linjen, och dels i Frankrike, den blå linjen. Och du ser att det blir dyrare över tid. Och det här är något som är väldigt udda som energiforskare, för nästan allting annat blir billigare över tid. Om man ser på vindkraft eller solenergi har den sjunkit i kostnaden över tid. Kärnkraft är nu tror jag det enda energislaget faktiskt blir dyrare över tid. Och det beror på lite olika saker, bland annat att man har höjt säkerhetskraven, ställt högre krav. Men också där man har byggt så pass lite, och då börjar man glömma bort hur man gör, och då ökar kostnaderna. Nu har vi försökt jämföra då. Ska vi bygga det här förnybara systemet eller ska vi återinvestera i ny kärnkraft? Jag skulle säga att det är en annan separat fråga om man ska förlänga livslängden på de kärnkraftsreaktorer som vi har. För det är billigare och säkrare än att göra det här och bygga helt nytt. Och då har vi sagt att ja, men vi ser att kärnkraften kostar någonstans här strax under 5000 dollar per kilowatt. Vi vet inte om det stämmer, men det är en sån här mid-range uppskattning. Och då har vi testat två olika varianter bara. Jag vill bara ge lite hur man kan se på framtidens energisystem. Ja, om vi tänker här, vi tillåter inte kärnkraft, vi bygger inte någon ny kärnkraft. Vi har ett helt förnybart system och vi behåller den dagens transmission till grannländerna som vi har idag. Och då skulle vi få ett system med väldigt mycket kärnkraft, eller vattenkraft, mycket vindkraft. Vi skulle importera en del på årsbasis, ha lite sol och sen lite bioenergi, delvis kraftvärme, för att balansera systemet. Skulle du med dagens transmission tillåta bygga kärnkraft, ja, då skulle det verkligen inte ändå vara ekonomiskt intressant att bygga lite kärnkraft. Då skillnaden i kostnad på de här två systemen är kanske 3-4% ungefär. Så det är ingen jättestor kostnadsskillnad. Om vi skulle tillåta oss att bygga ut mer transmission till Europa, ja, då är det faktiskt så att då skulle Sverige bli en stor exportör av el. I det här fallet, om vi inte tillåter kärnkraft, så bygger vi ut väsentligt mer vindkraft och exporterar el. Och säger vi att vi faktiskt kan bygga ut kärnkraft, och det här är då givet att resten av Europa inte bygger ut kärnkraft, så blir det intressant att Sverige bygger ut kärnkraft som en exportör. Men återigen, skillnaden på de här systemen, även om de ser ganska olika ut, kostnadsmässigt, är ändå 3-4% ungefär. Nu vill jag att jag ska sluta, så jag gör det. Så jag säger så här att kärnkraft vindbaserat innebär olika kostnadsrisker. Ett förnybart system måste byggas upp väldigt annorlunda sätt än traditionellt. Vi har aldrig gjort det. Man ska ändå inse att det är en fundamental osäkerhet i detta. Det är inte ett fundamentalt skäl att inte göra det, men det är en osäkerhet. Men annars är det svårt att beräkna lönsamhet för ny kärnkraft. För det finns också väldigt stor osäkerhet. Givet de här bästa gissningarna som vi har, men jag ser bara tydligt med att det här gissningar, det är gissningar vad kärnkraft kostar, det är gissningar vad vindkraft kostar i framtiden och så vidare. Så hittar vi att ungefär ett förnybart system kostar runt 5% mer än ett kärnkraftssystem. Och det är liksom en politisk fråga i vad mån hur man ser på den kostnaden. Med det, tack så mycket för mig. Stort tack Fredrik, det är alla tre, ni har varit jätteduktiga. 10 minuter, det är inte mycket tid att säga det man vill säga, men ni gör det väldigt kort och väldigt kärnfullt. Vi har haft en ganska livlig publik som har ställt en hel del frågor, så det känns väldigt roligt. Ni har ju nått fram i era budskap och ställt en hel del frågetecken i publiken. Så jag tänkte jag ska börja med de frågorna nu, och de första riktiga nu till Estrella. Ni kanske har kunnat se i chatten lite grann och vara lite förberedda. Men en av frågorna var att ni nämner ju inte detta med kravproduktion. Är det någonting som Estrella har övervägt, överväger eller bestämt sig för att avstå? Och varför? Men jag ska säga att vi har lanserat ekologiska chips vid ett eller två tillfällen tidigare. Utmaningen ligger ju där i liksom ett ekologiskt jordbruk, eller alltså odla potatis på ett ekologiskt sätt. Det är svårt att få stora volymer, och när vi lanserade det senast, då var inte konsumenterna benägna att betala mer för just ekologiska chips. Sen finns det ett par aktörer på marknaden då, som det nämndes, ICA och Coop, som har ekologiska chips. Men vi kan också se att det är väldigt, väldigt små volymer på marknaden. Så att självklart är det något som vi hela tiden
titta på, men än så länge så har vi inte kunnat se att det finns en stor efterfrågan, och vi kan också se i de senaste studierna vi har gjort att just Kravmärkt eller ekologiska chips är inte det viktigaste för just snackskonsumenten, utan då är det andra hållbarhetsaspekter som är viktigare. Så att vi har ju alltid med det, men det är svårt att få med dagens jordbruk en storskalig liksom produktion av chipspotatis som är ekologiskt då. Ja, men det är bra svar, och det är som vanligt, det är konsumenterna som driver utvecklingen. Om vi har tillräckligt många som är beredda att betala en liten slant för utvecklingen så går det mycket fortare. Exakt. Och SOM-institutet kom ju nyligen i undersökning som visade just detta, att alla vill ha en omställning men väldigt få vill betala för den. Det kan vi alla ta med oss hem också. Det är svårt när det gäller den egna plånboken, det är mycket som ska prioriteras. Ja. Ni har en annan fråga här från Erik rörande er gasolförbrukning. Varför ni inte använder biogas istället? Ja, jag glömde nämna det att gasolförbrukningen är väl ungefär 0,2% av vår totala energiförbrukning. Och som det ser ut idag med vår utrustning då på Popcornlinjen så går det inte att köra den på biogas, utan den är anpassad för gasol. Men, och därför så valde vi att klimatkompensera just den här delen för att kunna nå vårt mål om en koldioxidneutral produktion 2020. Sen så får vi se lite vad som händer i framtiden. Det vi har tittat på och konvertera den till biogas och så. Men det är mycket som ska vägas in där. Ja, det är också en väldigt liten del i dagsläget av er produktion. Så det är bra att ni nämner det. Jag ser Fredrik vill säga någonting. Ja, vad gör ni för typ av klimatkompensation? Vi klimatkompenserar i ett FN-projekt via, tillsammans då med vår gasolleverantör. Så vi har ett certifikat på det här projektet då, som handlar om att man använder risskal som biomassa i Indien då, för att värma upp och så vidare. Spännande. Ja, Erik undrar samma sak också, hur ni ser på klimatkompensation. Men det är en väldigt stor fråga, det här med klimatkompensation. Det lämpar sig till ett helt annat seminarium. Men vi vill ju första hand göra skillnad på riktigt såklart. Och klimatkompensera, det är ju det kanske det sista man gör liksom, när man har gjort allt annat innan, helt enkelt. Och det finns de som skulle säga att klimatkompensation kan också vara på riktigt. Men ja, vi tar det något annat. Vi tar det en annan gång. Men ni nämnde bland annat att ni har ju, alltså ni var väldigt transparent och uppriktig när det gäller resursförbrukning och inte minst på vatten, men på energisidan var det väldigt glädjande att se att ni lyckats effektivisera så bra som ni har gjort ändå. Men alla industrier pratar om att man ska öka sin elanvändning. Är detta någonting som kommer drabba er också? Kommer ni också behöva mer el i framtiden? Ja, det kommer vi absolut behöva, och vi håller ju faktiskt på med ett projekt just nu där vi ökar effekten in till anläggningen tillsammans med Göteborg Energi. Så är det ju. Men sen beror det lite på att fabriken börjar bli gammal och vi behöver byta ut en del utrustning då. Och, ja, så är det. Ja, men det är bra. För mer el. Det här relaterar väldigt mycket till Peters industri. Alltså Fredrik har ju visat teoretiskt att det finns enorma potential i vindkraften, men ser du samma sak från er sida? Finns det ju vindresurser för att till att mätta det här enormt stora ökningen av energi som vi kommer behöva i Europa? Har du frågat till? Peter, din mikrofon är avstängd. Tack. Tack i alla fall. Jo, nej, men det finns väldigt Sverige, vi har blivit väldigt väl utrustade med goda energiförhållanden i form av att vi har vattenkraften, men vi har också ett väldigt stort och framförallt ett avlångt land, vilket lämpar sig väldigt bra för vindkraft. Precis som Fredrik säger där, att det här med variation då, att det blåser i norr och är vindstilla i söder, och sen så är det, blåser det i söder och är vindstilla i norr, så blir Sverige ett väldigt bra land att bygga vindkraft i. Vi har också väldigt bra vindresurser och vi har mycket markyta som är relativt obebodd. Och framförallt ett väldigt starkt elnät som tillsammans med vattenkraften som balanserar upp vindkraften då, skapar ett kanske bäst förutsättningar i världen för vindkraft och också bland de lägsta produktionskostnaderna för vindkraft i hela världen. Mm. För att dra en parallell där så kan man säga att Tyskland då, som är ungefär 20% mindre än Sverige till ytan med 90 miljoner människor och vi har 10, de har ungefär 5 gånger så mycket vindkraft installerat som vi har i Sverige idag.
Så att, att vi skulle kunna nå till Tysklands nivåer, det ser jag som det skulle inte vara några större problem med tanke på hur många kilowattimmar vi producerar per kvadratkilometer, eller det finns ju olika mått och mätare här, eller per capita och så vidare, så har vi extremt goda förutsättningar. Och vi har ju också väldigt goda förutsättningar, för vi har en lång kustlinje, så vi skulle kunna bygga mycket till havs också. Men än så länge så är det dyrare då, så att vi föredrar att bygga på land. Det är enklare och mer förutsägbart då. Men det är väldigt spännande potential du lyfter fram, som vi egentligen tycker saknas i den allmänna debatten. Det är ju vilka fantastiska resurser vi har i Sverige för förnybar elproduktion, och kanske inte sol framför allt, utan desto mer vind. Och det här skulle ju kunna då bli en verkligt viktig framtida exportprodukt för Sverige, men också hjälpa andra länder som har mindre med resurser att göra sin omställning. Och det är väl lite grejer som är i tanken med EUs energiunion, att man ska nyttja varandras resurser mest så effektivt som möjligt, inte se det bara till sina egna behov när det gäller energifrågan. Ja, men det, jag delar den åsikten. Och sen en sista faktor då, att vi har en svensk industri som är väldigt energiintensiv. Vi har väldigt många fina företag som konsumerar väldigt stora mängder el, och det har ju sitt ursprung i att vi har byggt ut väldigt stor energiproduktion under 70-80-talet, och har sedan 70-80-talet haft Europas lägsta elpriser, kanske en av världens lägsta elpriser, och det fortsätter vi ha tack vare att vi bygger ut den förnybara energin. Så vi ligger klart mycket lägre än övriga Europa och övriga världen. Det är ju också en anledning till att stora företag som Amazon, Google, Facebook söker sig till Sverige, för här har vi god tillgång till billig förnybar energi. För de köper bara förnybar energi, och de pratar mycket om additionaliteten. De måste köpa från en ny vindkraftpark. Därför flyttar de sina datacenter till Sverige, för här har vi god tillgång och låga priser. Och det är ju en väldigt viktig förutsättning för svensk industri att fortsätta att ha det. Just det, Fredrik. Det här du jämförelse med Tyskland och Sverige, den stämmer utifrån en sån här fysikalisk perspektiv. Alltså det finns vindresurser, så vi skulle kunna producera mycket mer vind i Sverige. Men det finns ju en social aspekt av vind, och som jag förstår att i Tyskland finns det ju väldigt stort motstånd idag för att bygga nya vindparker. Och det tar ibland ett tag innan människor mobiliserar motstånd och att det fungerar. Var är vi i Sverige i den processen vad gäller motstånd mot vindpark om man jämför med Tyskland? Ja, jag får nyansera bilden lite där då. Att det finns ett motstånd i Tyskland naturligtvis, och samtidigt så har de installerat 5 gånger så mycket mer energi än vad vi har i en demokrati. Så att motståndet, och de har ju byggt vindkraft under en väldigt lång period i väldigt hög hastighet när de har ställt om sitt energisystem. I Sverige så vi har en lokal opinion. Vi har gjort undersökningar då, dels SOM-institutet då, som säger att ungefär 75% vill ha en fortsatt utbyggnadstakt i den takten vi har, eller snabbare av vindkraften då. Jämför man det med andra energislag så är det bara solkraft som är i samma paritet då. Så att intresset är väldigt starkt och stödet för vindkraft är väldigt starkt i Sverige. Men det vore ju dumt om jag inte sa att det finns en stark NIMBY-effekt, alltså not in my backyard. Och det är faktiskt så att när man tittar på kommunnivåer och länsnivåer så tycker kommuninvånarna att ungefär 65% vill ha mer vindkraft i sin kommun, men bara någonstans 15% vill ha mindre, eller alltså en långsammare utbyggnad av vindkraft då. Så att man har en ganska stor tolerans, och jag tror att när man lever i en demokrati så är det många som förstår att det inte är en demokratisk rättighet att inte bli störd om man nu upplever sig störd av vindkraft. Det är inte alla som gör det då. Så att jag skulle säga att vi ligger ganska bra till, men vi får ofta ganska hårt lokalt motstånd, men det är ganska få individer. Men så som det ser ut idag i en demokrati så har ju de en möjlighet att låta mycket, vilket de ska få göra. Men den stora massan är för vindkraft. Och sen vill jag tillägga det också, att vi får ganska mycket diskussioner när vi ska etablera en vindkraftpark. Men vi har också etablerat väldigt många vindkraftparker. Och i de bygderna där vi har etablerat så är stödet för vindkraft väldigt starkt. Och motståndet är betydligt mycket svagare än där vi är på väg att etablera oss.
Så att med det kan man säga att liksom det finns en tillvänjningsprocess, precis som när man bygger vägar, hamnar, gatlyktstolpar, ja, vad det nu än är, att infrastrukturprojekt, det stör människor. Men när det väl är på plats så har man en ganska stor förståelse för att det behövs då. Men att tillägga där också, Fredrik, jag tror att vi behöver måla upp historien. Varför ska vi bygga mer vindkraft? Ja, för att det är bra för industrin och vi behöver mer energi då. Ja, det är jättebra svar och bra frågor. Roligt att ni har en sån levande diskussion här. Jag tänkte jag kanske skulle uppa temperaturen lite grann till. Förra webbinariet vi hade så pratade vi också väldigt mycket kring ursprungsmärkningen av el. Det är ju ett system som har funnits på plats under väldigt lång tid. Det ligger ett EU-direktiv i grunden. Energimarknadsinspektionen är ju förespråkare för ursprungsmärkningen. Hur viktigt anser du, Peter, att det här med ursprungsmärkning av el är? Vad har det för betydelse för vindkraftsutbyggnaden? Ja, men det har en stor betydelse. Om inte annat bara för vår glädje att få kunder som vill köpa och vill visa att man bryr sig och att man tänker till vad det är man stoppar i sin produktion eller sin slutliga produkt. Var kommer energin ifrån? Och därför så tycker jag det finns ett väldigt stort symbolvärde. Rent monetärt så är det en väldigt liten del. Alltså vi pratar idag om att vi får väl någonstans kanske 0,3 öre per kilowattimme för ursprungsgarantin. Slutkonsumenten betalar mer, för det är många som ska, det är en stor administration för det då. Och det är en väldigt låg kostnad för att visa att man faktiskt bryr sig om var sin el kommer ifrån. Så att just nu så är den mer av en känslomässig karaktär än en monetär. Och sen så tror jag att i framtiden, i takt med att fler och fler bolag då gör sin hållbarhetsredovisning, vill tala om var man får sin produktion ifrån, så är det ett ganska enkelt steg och en ganska låg kostnad att säga att men ja, vi vill ha från vindkraft då. Så tror jag att kanske på sikt så kanske vi får lite mer betalt. Det kan jag personligen tycka är ganska rimligt då. Men det är jag. Och ingen vill betala mer för omställningen. Men ja, jag tycker det är ett väldigt bra system. Det som kanske saknas i systemet är ju just att man har varit ganska dålig på att upplysa kunden. Att det är faktiskt kunden som avgör och inte producenten. Ja, just det. Tack Peter. Fredrik, du har ju tittat väldigt mycket på utveckling av det förnybara systemet. Har du även kunskap när det gäller ursprungsmärkningens betydelse? Har du någon bild att komplettera här med? Nej, jag har inte studerat det specifikt. Mitt grundperspektiv är snarare EUs handelssystem med handel med utsläppsrätter som i grunden pressar elpriserna uppåt som jag tror är den stora spaken som vi kan accelerera omställningen av elsystemet. Så den tycker jag egentligen är viktig, och där är ju frågan om hur många utsläppsrätter det blir framöver, hur mycket press man sätter det på systemet. Att det är det som jag tänker är det kanske viktigaste mekanismen vi har för att driva en omställning av elsystemet. Just det, jag håller med bägge två, alltså precis som du säger Peter och Fredrik, det är ju lite för lite pengar egentligen som går till utbyggnad genom ursprungsmärkningssystemet för att påtala jättedrivande kraft, men däremot är det ju också väldigt stort symbolvärde för den som köper den att veta att man har gjort en medveten handling. Och kan vi föregå med gott exempel och få fler att köpa, då blir det ju en större pris som går till ursprungsmärkningen och det kan då bli en kundkraft för utbyggnaden. Men vi får inte heller, tycker jag då, tappa bort oss och tänka att vi kan slösa med energi bara för att vi har köpt ursprungsmärkt energi. Alla resurser, även de förnybara, är ju begränsade och innebär ju någon typ av utmaning. Så har man ett bättre alternativ än att öka sin elanvändning så ska man ju också överväga den. Givetvis inte välja något fossilt alternativ. Men kan man minska sig, alltid vara energieffektiv är ju givetvis en sund grundbult. Ska vi se här. Fler frågor. Det är ganska levande i chatten här och det var en fråga om vätgas, men jag tror att den ligger lite grann utanför dagens samtal. Istället så går jag tillbaka till Fredrik här. Du var inne på att det är ju fullt tekniskt möjligt att säkra upp leveransen även i ett 100% förnybart energisystem, och med det menar jag ingen kärnkraft i ett svenskt perspektiv. Men hur skulle den verkligheten se ut? För det kommer ju ändå, som du visade på den kurvan, även med geografisk spridning, så det är ganska stor skillnad mellan utbudet av vindkraft från en dag till en annan.
Hur kommer energimarknaden se ut i den framtiden? Ja, det där är en lurig fråga. Det där bråkar man, eller har man lite olika uppfattningar om. För det kommer ju få väldigt stora fluktuationer i elpriser. När det blåser mycket så får du väldigt låga elpriser. Det tänker jag är något som bekymrar Peter också ibland. Att inkomsterna från de verken man har byggt, de samverkar, eller de blir lägre desto mer som byggs. Och då är frågan, ska man ha någon typ av marknad där man får betalt för att man har en stabil kapacitet? Ska en gasturbins ägare få betalt för att kapaciteten bara är där? Mm. Och det där har man olika syn på. Nu finns det någon typ av pristak, och det tror jag att det kommer vi inte ha. Och antingen får man betala för kapaciteten står där, eller får man ta bort pristaket. Så det kanske man har en gasturbin som man kör en gång var tredje år, men då får man sjukt mycket betalt för de timmarna. Men det är ju ändå väldigt svårt att fatta beslut om investeringar under den typen av förutsättningar. Man vill ju ha en hyfsad stabilitet. Mm. Så jag tror nu att vi kommer att behöva göra om elmarknadssystemet i någon form för att få en förutsägbarhet för investerare. Mm. Ja, det är bra. Jag tycker det du lyfter fram är väldigt viktigt, att när vi pratar 100% förnybart så menar vi kanske inte riktigt 100%. För att vi ska, det är lite grann man tänkt sig att om Sverige skulle varit helt självständigt på elförsörjning, då hade vår elförsörjning varit svindyr. Utan det är just för att vi kan förlita oss på andra verktyg, som till exempel handel, som gör att vi kan också ha väldigt låg energikostnader i Sverige. I somras så var det ju ett oljekrafteldat kraftverk som kom igång i Sverige. Det gör det väldigt sällan, men också för att just säkra eltillförseln. För jag tror att väldigt få konsumenter är beredda att offra tillgången till el för ett 100% förnybart elsystem. Utan vi kan nog klara av även 1% fossilt i systemet utan att ha någon katastrof. Det är de här 99% som är viktiga. Ja. Nej, men det du säger är jätteviktigt, för det blir så konstig politisk debatt när man kör igång ett gammalt olje- eller kolkraftverk i några timmar. Och då blir det den stora frågan. Men det är faktiskt den lilla frågan i sammanhanget. Det är de andra 99% som är det intressanta. Men det blir något typ av slagträ i debatten som inte känns speciellt sakligt. Liksom. Nej, just det. Och EU Inge här uttalar kanske lite konstigt här. Men hans fråga är också väldigt spännande. Är det en skrön att vi importerar kolkraft i Sverige? Också väldigt stor fråga. Men det intressanta är kanske inte nödvändigtvis hur mycket kolkraft vi importerar, utan det är hur vi interagerar med kolkraften. För om vi kan exportera mer vindkraft, då stängs ju kolkraft. Så det är inte bara importen av kolkraft i Sverige som är intressant. Det är hur de här systemen interagerar så att kolkraften kan minimeras, tänker jag. Ja. Men jag håller helt med om det. Men det är sant att det finns timmar då vi importerar kolkraft i Sverige. Mm. Det är sant. Men det är om man säger, ännu mer sant att vi exporterar vindkraft fler timmar som trycker undan kolkraftmarginalen. Ja, och bolag som Peter ska ju hjälpa till att stänga ner kolkraften. Det är det som är motivet till att bygga ut, det är ju att stänga kolkraften. Annars har vi ju som sagt redan väldigt ren elproduktion i Sverige. Det är ju den europeiska bilden som är intressant här, framförallt när det gäller klimatperspektiv. Jag får påminna dig där, Erik, också om att det är ju så att man mäter ju då i produktionsledet ibland och i konsumtionsledet ibland. Mm. För det är precis så. Frågan är ju väldigt relevant. Är det sant att vi ibland importerar kolkraft? Mm. Ja, tittar man på residualmixen i vårt energisystem då, när du väljer att inte köpa utsläppsrätter för din el, ja, då får du faktiskt kolkraft. Och det beror ju på att vi, många aktörer i Sverige och Norge, säljer sina utsläppsrätter utomlands. Så att det blir väldigt komplicerat när du ibland pratar om produktionssidan och ibland pratar om konsumtionssidan. Och vad är vad? Och produktionssidan, helt riktigt, vi har 100% förnybar energi. Ja, vi har inte 100% förnybar energi, utan vi har en stor del förnybar energi i form av vatten och vindkraft i Sverige. I Norge är man nästan helt 100% det. Men tittar man då på andra länder så har man mer kol. Men på utsläppssidan, konsumtionssidan, så har vi en hel del fossilkraft kvar för att man inte väljer att köpa utsläppsrätter. Just det. Ingela och Josefin, vi har pratat mycket frågor kring hur elsystemet och energisystemet ska vara tillgängligt, hur omställning ska fungera och liksom vilken liksom ansvar som ligger på individerna och företagen att ta ett aktivt beslut. Vad anser ni, vad tycker ni, vilket ansvar har man både som privatperson och företag att ta reda på var sin energi kommer ifrån, och när folk säger olika, vem ska man lyssna på?
Ja, du. Jag tror det är viktigt att framförallt så alltså bestämmer vad ska man säga, riktningen för företaget och sätta strategin. Sen så krävs det ju som sagt kompetens och resurser på området att ja, säkerställa att vi gör så bra vi kan och har på fötterna när vi kommunicerar. Och det är ju därför vi också undersökt vårt klimatavtryck i hela värdekedjan för att eventuellt hitta ja, områden där vi behöver förbättra oss och utöka våra kunskap helt enkelt. Men det händer ju väldigt mycket också i lagstiftning och så det kräver sin man att hänga med på området tycker jag. Och jag lär mig ju nya saker hela tiden. Och speciellt när vi handlar upp nu då, skriver nya avtal för leverans av biogas och el och så vidare, så kommer det in olika aspekter där. Så att vi vill ju vara den mest hållbara snacksproducenten och då kräver det att vi har liksom kunskap på området. Jag tycker det är en jättebra summering, för du nämnde till exempel att ja, det kräver sin man, men i det här fallet så kräver det sina kvinnor. Ja, för att det är också. Detta. Det finns självklart en massa väldigt kunniga men också självutnämnda experter i det här området, och det är komplicerat. Ja. Det kräver att vi sätter oss in i de här frågorna och inte förlitar oss enbart på märkningen. Nej. Utan ska vi vara medvetna val så måste vi tyvärr sätta oss i frågorna. Men som tur är finns ett jättestort utbud av idéer och åsikter i frågorna. Men framförallt för att addera det, Erik, så är det ju också ett intressant skifte på något sätt. För innan inom livsmedel framförallt så har det ju varit så mycket fokus på ursprungsmärkning av råvaror och produkter. Alltså själva innehållet i produkten. Men där kan vi ändå se ett skifte nu att det liksom ändå går med att man faktiskt vill veta hur livsmedel är produceras och med vilka energikällor och på vilket sätt. Så att det går ju åt rätt håll i alla fall. Ja, det kan vi alla glädja sig åt. Det går åt rätt håll, även vi måste öka takten. Det är vi också alla överens om. Nu är klockan slagen. Det har varit en jätteintressant timme och jag är jätteglad att ni deltog. Jag hoppas att ni i publiken också fått ut massor av detta. Ni känner att vi har kunnat besvara de flesta av era frågor åt det ni gillar formatet. För i sådana fall så kommer vi nog att återuppta det. Det finns ju mängder med frågor som vi inte har berört. Så att det finns ingen brist på samtalsämnen. Men vi ska avsluta här. Och jag har stort tack till Peter, till Ingela, till Josefin och till Fredrik för att ni var med. Och så ses vi snart där ute igen. Ha det så bra. Tack. Hej då.